välkomna ska vara till en ny vlogg. Tennisportalens vlogg. Där har vi bra ljus. Vi ska till Kungliga Tennishallen. Vi är ganska nära nu. Kvalet har börjat så det blir... ja, det är höjdpunkten på året skulle jag säga. Kvaldagen när den börjar. Kids Day är idag också. Gillar man inte. Så det ska vi försöka undvika. Bra, följ med oss. Kör vi! För det kan jag säga. Här har vi en festa. Skönt i kragen. Skönt vrål. Ja, det är så jävla kul att vara här. Äntligen så är vi igång. Riktigt fin tröja. Fel tryck dock. Jag har vunnit en till sen dess. Vet du. Det är... och fler blir det. Det blir 28 i... efter januari där i Australien. Men nu ska Mackan vinna här först. Jag hoppas jag med. Tennisspelare Mackan Eriksson. Det här, mot en för detta topp 10-spelare, det är, han spelar det är fantastiskt bra. Ja, mycket fin dag. Matchens kom. Alltså, publiken sover lite, men nu vaknar de. Ja, ja, verkligen. Det är bara du som skriker. Bra Mackan! Hallå! Svensk publik måste ju höja på och skrika lite mer. För de jävla stampet. Såja!
sen. Mycket sen. Gameboll fram till 6-5 i andra. Vad säger du? Sör mot fåren. Stenhårt. Ja, och Gullbys fåren har varit lite svajig som de brukar vara, så att det ska nog göra. Kanske ska försöka störa han lite så att Mackan får chansen här och faktiskt ta set mot en spelare som ändå varit i semifinal i Paris och för detta topp 10. Så att, håller med. Oavsett så tycker jag att han gör en jävligt bra match. Kämpa på, eldar upp sig själv, eldar upp publiken, skitbra. Behövs lite mer sånt här. Och ta något annat, helvitt idag Ragan. Ja, mycket bra ut. Tänkte att det var dags för en sån gammal klassiker. En fin, fin höstdag som det är idag. Det är bra, det är bra. Det är kul att ändå om. Ja, nu kommer den här Gullbys. Kommer han blänga på dig? Det är som gjorde han förut i alla fall. Är han fokuserad, vad tror du? Ja, det borde han vara nu när han ska surra för att rädda sig kvar här i setet. Så borde han fokusera på annat. Kom igen, Mackan! Det vart ju lite luften ur här, men Gullbys fick en bra start i tiebreaket och sen så ja, rann iväg lite väl fort sen. Orken trött. Bra insats ändå, Mackan. Jättebra insats. Gullbys servade ju faktiskt jättebra också, så att nu hejar vi på Kalle Friberg nästa match. Yes. Du är kvar här med andra ord. Jag är kvar. Alltid kvar när det är Stockholm Open.
kvar här hela veckan, dygnet runt. Ja, ta ledigt från jobbet. Ja, ja. Ja, precis. Det är du som är chefen. Jobbet är här. Det är du som är chefen. Jag sätter, jag lägger mitt jobb här så jag kan kolla på tennis. Ja, det är rätt. Mer datorn. Och... Fan. En vecka per år när världstennisen kommer till Stockholm. Nu är man här och grindar. Här. Verkligen. Fan. Ja, det är bra insats. Vill du köpa Uniqlo? De har ju en affär. Nej, det blir ingen Uniqlo. Det håller mig till gamla, klassiska. De är snygga grejer från Nike. Mackan borde få applåder där när han går ut från det. Du får han oss. Tycker dåligt av publiken och inte... Ja, nu kommer du. Du startar igång den. Vad har gjort där lagen? Och stanna kvar också, Mackan, skriva autografer. Mycket, mycket stort måste man säga. Inte alla som har gjort det, kan jag säga. Nej, Mackan är grym. Bra förebild. Oj, det är så gulligt. Oj. Tävlar om vem som skriver flest autografer. Mackan är kvar och signar alla autografer. Det är mycket fördömligt, måste man ändå säga. En man av folket, Mackan. Verkligen, verkligen. Mycket kämpa. Får jag önska han lycka till i dubbeln istället. Hoppas vi att han och André Göransson kan vinna några matcher. Kanske fått några nya fans idag, Mackan. Får man väl ändå hoppas på. Absolut, absolut. Ja, bra igen. Ja, laddar vi om. Se om det är något på bana 1 kanske man ska gå och titta på. Är det inget bra, eller? Jag fick kramp i ryggen, vad sa du? Om man ska gå på bana 1 och titta, finns det en bra match där uppe? Vi kan ta en sväng dit kanske. Kanske. Är du sugen på någon bulle? Inga bullar. Gratis bullar från pressfikat. Då borde man inte säga så här, kanske folket kollar. Kanske alla vill jobba med pressen sen när man får gratis brukar bullar. Vara så. Finns läsk också, och godis. Oj, ja då går vi dit tycker jag. Mot pressen. Så jävla bra. Du vänder han här. Det är jättebra. Vilken stämning det är här nu inne på Center Court på Stockholm. Där ser vi också Tenny Sandgren när vi kan zooma in där. Här går Tenny Sandgren ut. Och han är från Tennessee också. Det är fantastiskt roligt. Tennishumor. Från Kungliga Hallen. Men nu är Kalle på gång. Det är faktiskt det första svensken som breakar någon annan i årets kval. Är det? Ja, inför det. Mackan lyckades inte. Jag hade två breakbollar, men sen servade Gullbit så bra. Men här är Kalle riktigt på gång nu. Jag känner att han fick lite energi här nu. Ja, det gillar man. Ja, det gillar man. Publiken är i extas här just nu. Går det inte snabbt? Han kommer hit. David Lucas Renard här, han gillar ju du, Ragan, eller hur? Ja, jag för fan, riktigt skön kille. Det är Nigeria och spelar och är bra på att spela på lite udda platser. Försöka få stort att Renard är här. Kommer han hit kanske? Faktiskt den svensk som kommer få en ATP-poäng på nästa veckas ranking. En av två. Är det så? Han såg dig, så han gick åt andra hållet. Men ja, så är det. Nigeria-poängen kommer trilla in nästa vecka. Då kommer han hoppa upp några hundra platser på det. Topp 1000 nästa. Han har lovat intervjuer. Lös. Ja. Det är bra. Bra sur. Ja. Det är time där också. Ja, fan, han borde fått WC till kvalet här, han med. Det var tidigare när det var 32 spelare. Då kunde man se 16 var svenskar. Då kunde man se alla svenska lira här. Hela lördagen och hela söndagen. Nu är det lite mer slimmat. Lite dött idag. Ja, Kids Day. Kidsen har dragit hem nu. Sova dags. Det är sent här nu på eftermiddagen. Ja. Och Friberg här. Och Friberg spelar bra. Han kämpar på. Matchboll, boll på Hensky. Yeah, he's had a match for us. Four applåder av
våran guru Patrik Dragan. Jag applåderar Polanski med ändå. Det tycker jag. Spelade stabilt och bra tycker jag han gjorde, som han brukar göra. Han är 120 i världen. Kalle brukar inte spela de här matcherna direkt mot sånt här motstånd tidigare. Och det är kul att... Han ledde med 1-0 i andra set, att det break, tappade 6 raka game. Det är så tufft där att möta de här. Polanski. Det var lite klasskillnad. Vad sa du? Det var lite klasskillnad. Ja, det var det. Också. Det var det. Och... Får vi se om Friberg får skriva något i grafer. Det är en bra insats. Ja, hemgång nu eller? Ja, men nu tycker jag att det är hemgång. Julien Beneteau håller på att vinna uppe på bana 1 också, så det är inte så många matcher kvar idag, utan det laddas för morgondagen istället med Elias då, som är huvudmatchen klockan 6:30. Så det blir kul. Får folket komma ner hit, eller hur? Ja, jag tror att det kommer vara dåligt med publik måndag. Det brukar kunna vara det, men vi hoppas att Elias dragningskraft gör att fler kommer. Inte är så tomt som vi ser här på bortre lagsidan. Precis. Klockan är ändå 17. Då är folk hemma och ska äta söndagsmiddag. Söndagssteken ska fram nu. Så nu är det hemgång. Hemgång. Vi tackar Ragan för ditt... Tack för idag. Medverkan här i vloggen. Mycket bra jobbat och... kanske klipper in din här någonstans, din Instagram har du? Ja, det har jag. Klipper in här. Ja. Ping, där kom den. Får du följa, Dragan. Bra. Tack, Dragan. Tack.